Tjena och välkomna till min stream. Det är jag som är Tomelito och idag kör vi fredag den 13 Killer Puzzle. Det är ett litet pusselspel i modell fredag den 13. Körde lite igår, testade lite. Jag tänkte fortsätta idag. Vi har kommit till nivå 4. Och det verkar vara i Manhattan nu spelar sig, så jag tycker vi kör igång direkt. Det här känns som att jag har kört. Men det är det inte. Utan vi kör på. Vilka jag kan välja här då? Klassisk, inlåst, frusen, zombie. Det är lite kul. Måste vi gå. Crystal Lake. Okej, det går ju på att... Telefonen distraherar. Hur som helst, det går ut på att man ska helt enkelt döda. De tas in på skärmen här. Och sen det svarta krysset är bonus kill. Och det ska man ju ta... Ja, man måste helt enkelt kunna döda den också. För att klara nivån. Inga konstigheter med det. Och det kan ju vara lite klurigt, för ibland måste man ju helt enkelt stanna på ett visst ställe för att kunna nå den där. Det kommer uppenbara sig när vi kör lite, så vi kör direkt liksom. Här kan vi bara gå uppåt. Då gör vi det. Så där distraherar man alltså. Bra att veta. Och sen de här sikterna kan man inte stanna i, utan då måste man gå förbi. Så här liksom, så ser de inte, men man stannar på den här rutan så ser de en. Och här kan jag inte göra mer än gå till höger. Här kan jag inte göra mer än att gå till neråt. Och här kan jag inte göra mer än att ta av. Så nu är frågan. Så enkelt var det. Bara ringa så går polisen på det och sen går man upp. Och då har man ju final kill här, då ska man komma i den där zonen helt enkelt. Inget konstigt. Lilla vän, du har varit så duktig, här får du lite extra blodtörst. Gå och fimpa dem nu. Och som jag ältade hela dagen igår så fimpa är ett uråldrat ord. Bra de har översatt det här. När vi är rangat upp också. Och gör man bra ifrån sig så får man lådor med nya vapen. Här till exempel har vi en ljusstake. Då kan man göra så här. Rör sig i det här skeppet. Jag blir så fruktansvärt sjösjuk, Jason. Förlåt, mamma. Kan man trycka här nere. Då ser man alla sina fina items här. Här har jag lite saker jag har sålt. Man kan sälja items. Lägga dem här nere så får man dra en ny låda. Här är lite saker jag sålt. Här är en gitarr som jag körde med igår jättelänge. Det tycker jag vi kör med idag också. En skiftsnyckel, det är ju jättetråkigt. Det säljer vi ju. En kniv är också supertråkigt. Så då byter vi ut dem direkt. Då får vi en yxa istället. Det är ju lite roligare. Vi ska se här, gitarr. Ljusstake är också ganska tråkigt. Hockeyklubba körde vi också med igår. Ganska mycket. Det där är också ganska tråkigt. En skeletthand, om man säger. Men jag tycker vi kör lite antingen gitarr eller yxa. Nej, vi kör gitarr ett tag. Ja, nu försvann den. Hur som helst. Okej, så gör vi så här. Att om vi går ner nu. Nu har vi som sagt inget ställe som vi kan ta krysset på. Det är ingenstans, det är ett stopp.
som gör att vi kan ta oss till krysset. Vilket betyder att vi helt enkelt måste skrämma någon. Så de flyttar sig. Eller ja, på annat sätt. Det finns ju att man kan välta dass och massa grejer också. Så, men det fanns ju inget på den här scenen. Så vi kan ju gå och ringa hit kanske. Precis, då vart hon rädd. Så flyttade hon sig. Nu har jag bara en chans att ta henne. Eller om jag tar honom. Chans att ta honom. Så då får vi helt enkelt börja om. Stå här och skämmas lite. Vad händer om vi gör sådär? Det är ingen som kommer dit. Så. Vi kan inte ta den där snuten. Och se här mig. Kan vi på något sätt ta oss upp? Nej, det kan vi inte heller göra. Så här att
tar den direkt då. Hjälper inte heller. Ska vi tänka här. Vi gör så här. Om jag går ner så och tar den, då stannar jag där. Och då kan jag inte på något sätt ta en sen. Och sen så jag går dit och sen ner, då vill han ta den eller tar han mig. Om jag istället... dit och sen upp, då händer ingenting. Om jag går dit, ner... dit... så här. Ja. Lätt. Så himla enkelt. Men är det någon annan som har provat här eller tycker de fredade de pressande filmerna? Så är det bara hojta. Ni kanske har kört det här fredade den 13 spelet. Nej, du skojar. Eller något annat? Eller bara vill kommentera någonting så är ni välkomna. Om ljudet eller videon inte funkar så är ni också. Bara hojta så försöker vi fixa till det. När kommer vi fram till New York? Känns som om vi varit på den här båten i evigheter. Nu tar du och chilla lite. Okej. Okay. Vad kan vi göra här? Vi kan gå till höger. Det kan vi göra. Ja, det kan vi. Vi skulle ändå inte gått upp där. Så det är... kan vi gå så. Och sen blir hon skrämd. Nu blir hon rädd. Sen tar vi polisen. Så blir hon rädd igen. Runt allt. Och sen tar vi henne. Och sen går vi hit. Och sen tar vi polisen. Och sen går vi ner, tar den sista. Och sen tar vi bonus. Så där ska man göra det här spelet. Bara så nu. That's how I play. Vi är framme snart. Okej. Det enda vi kan göra är att gå hitåt och det enda vi kan göra är att gå upp nu. Då gör vi det. Måste vi välta den här. Då har vi kommit hit.
Då är frågan, hur ska vi nå henne? Jo, vi gör så här. Nej, det vart inte rädd. Hon ringer vi då. Vilket betyder att hon är lite felplacerad. Attans, jo. I mitten där, hur kan man bli? Alltså det här spelet, jag älskar det här spelet. Åh, det här är New York, det luktar konstigt. Eller är det du? Det är nog jag. Okej. Kan jag skriva någon av dem? Okej, då är det kört. För hjälp inte mig att hon flyttade dit. Då går vi den här vägen istället. Det hjälpte jag flytt. Ingen. Nu måste vi ringa. Ja. Bra, nu gör jag så. Så går vi i... Nej. Perk. Vi måste ta mot honom från bakifrån där. Klurigt det där. Om jag tar henne nu då. Det stannar ju där. Okej, om jag tar honom först. Hur ska jag komma åt honom? Det går ju inte. Jo, gör det. Jag har en idé. Vi ska se här. Jag ska stänga av så det inte vibrerar i hela. Okej, nu ska vi få ner honom. Vi ska få in honom. Okej, då är man. Nu är man. Där. Ska få den där att ringa nu. Så. Och nu ska vi få henne att flytta på sig. Ja. Det var fel. Sorry. Nu ska vi få henne att flytta på sig. Och det kan vi göra. Inte så. Okay.
Vad händer då? Om jag tar henne nu. Samlar jag där. Om jag tar honom sen så stannar jag kvar här. Vilket gör att jag inte kan ta den där. Det är allt fler fröjd. Nu ska jag bara få henne på något sätt att hamna där. Precis ovanför vänstertelefonen. Men det går inte heller, för jag har ingenting jag kan stanna. Nu skulle jag vilja. Ja, precis. Okej. Kör på det. Då. Jo. Ja. Stora tomten. Jag har kört en gink för tomt. Lilla vän, du varit så duktig så jag får en liten extra blodtörst. Tack. Tackar. Tack, tack. Pall. Det är klart vi måste se vad man kan göra med pall. Hej son, gör inte katten illa, jag vet att du är en väldigt snäll pojke. Okej. Får inte döda katten då. Tiden. Ljusstock, okej då. Vi kör så här. Vi tar pallen. Nu ska vi slå ihjäl folk på pall. Okej, vi kan inte göra någonting förutom att döda den här tiden. Får man döda katten? Nej. Jag tror det bara hon, jag skojar. Morsan gillar katter alltså. Ja, då är det. Då kan vi inte gå upp här. Då måste vi gå vidare. Då kommer vi hit. Men du skojar med mig. Kan inte katten hålla sig borta från elden bara så blir alla jätteglada. Sluta nu. Okej, då ska vi skrämma den där någonstans. Det gör vi sådär. Så den är borta. Sen går vi tillbaka. Ta den. Sen går vi ner hit. Ska vi slå igenom en pall här. Ja, det gick ju bra det med. Det funkar ju. Gatan spårhus. Så det här är Big Apple, det känns inte särskilt imponerande. Skit inte. Jag tror hon med glasögon där nere ska vara kvar. För då kan vi bara plocka henne sen. Hon som kommer på krysset. Eller han. Jaha, du vill inte röra på dig mer. Okej. Ja, så ska vi dra mig. Det hade jag missat totalt. Okej, 8 drag. Dum. Om jag tar henne upp så springer hon neråt. Och då är hon fast där.
hända om jag gör så här. Då står du kvar. Det tycker inte jag var bra. Att du rör på dig någonstans. Okej, om jag ringer på den jävla telefonen då händer ingenting. Jag gör så. Det här började jag gjort sist, typ, kanske. Jag vet inte hur jag ska komma åt henne nu. Det här ska vara så svårt då. Vill du ha ner henne dit? Jag tror hon ska stå kvar där, vet du. Inte så jag tänkte. Jag tänkte så här istället. Just det. Telefonen nere hjälper inte dugg att trycka på. Det har vi lärt oss nu. Varför gör du inte där då? Vad är för alternativ? Om jag ställer mig bredvid henne så händer ingenting. Det springer hon iväg då. Nej, det gör hon inte. Det gör hon inte. Om jag går upp där. Upp hit. Och går så och så händer ingenting. Om jag går så så springer hon ner. Då är den här vinkeln borta. Om jag springer ner. Så. Upp, då är det borta. Ner, ring. Och ringer, händer ingenting. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Men jag måste ju. Jag tror så här. Hon ska komma ner hit. Och då kan jag stå här uppe och bara bam, bam, bam. Då har vi 1, 2, 3. Då har vi 5 drag och få ner henne. 5 drag att få ner henne. Hur får vi ner henne? Jo, genom telefonen. Och den ska vi ringa på utan att hon är rädd. Och det gör vi så här. Åh, hjälp.
det på ett bättre sätt då. Då har vi kommit upp dit. 1, 2, 3. Hur kommer jag till henne här nere sen då? En, två, tre, fyra, fem, sex, sju, åtta. En, två, tre, fyra, fem, sex, sju. Final kick! Jason, täck inte ens skadskatten. Ja, det fanns två också. Har jag gått den? Nej. Okej. Okay. Jag kan gå vänster. Jag måste ju på något sätt ha någon som står antingen där eller där. Så jag kan komma in här sen och stanna här och gå upp. Så. Och jag kan inte gå upp här. Så det betyder att jag måste gå vänster eller höger. För att gå upp så blir jag skjuten. Går jag där. Vi ska se här. Vänster. Blir hon rädd. Går jag upp. Välter jag den om någon anledning. Ah, nu ska han komma upp ett steg. Nu ska inte upp så långt. Här då. Bam, bam, bam. Då springer han upp dit. Bam. Bam, går inte. Bam. Bam. Bam, bam. Bam. Heller då.
då får jag stå kvar här. Jag måste ju ta en snut från sidan. Den nu gav. Det betyder att jag kan komma in. Nu hjälper inte mig. Det är ju säkert att man ska vända här eller någonting. Jo, men... ja. Nu går jag in hit så har jag ingen återvändo. På något sätt täcka katten. Nej. Där så kommer jag. Men det gör jag även här. Jag tror hon ska ställa sig. Okej, vi tänker igenom det här nu. Vi kan inte gå höger. För då kommer vi inte ut igen. Ganska bra anledning till att inte gå höger.
Sen kan vi inte gå vänster, höger, ska se. Höger. Hörna där. Inte gå upp, kan bara gå ner. Där, där. Ah. Det var inte katten rädd för, nej. Jo. Du har tagit alla från den sidan. Vilket betyder att nu kan jag gå ner, ta henne. Och där får jag en utgång. Så ska vi inte göra. Utan vi uppestät. Då har vi hamnat på den här rutan av en anledning. Jag tror vi ska göra så här. Vi ska på något sätt skämma iväg. Där ja. Nu kommer ju hon dit av en anledning. Okej. Om vi tar henne nu. Då hamnar vi på den rutan. Vad kan vi göra då? Vi går dit. Kan vi gå ner, köra den här. Det hjälper oss inte ändå. Jag kan helt omöjligt komma in där. Det betyder att jag måste komma in på det här. Final kill.
jag gå upp henne eller ner henne hemma? Där. Hur ska jag få tag i? Jag tror inte vi skulle ha gjort det där med vatten i början. Liksom. Jag tror han måste vara kvar. Vi behöver henne för att stanna precis för att kunna ta krysset. Så går vi så nu. Och sen tar vi honom. Och sen tar vi honom. Och sen tar vi honom. Det var lite snyggt faktiskt, jag måste säga själv. Och det får jag ju. Ska se här. Inga steg, vad bra. Vi kan gå vänster. Så kan vi gå ner dit. Går han dit. Det betyder att vi måste komma den här, den och sen upp. Vi måste ha... Ja. Då. Tack. Jag skojar. Det var inte bra för femmare. Nej, ljus måste vi ha. Okej. Okay. Här. Börjar vi om då. Vi går upp. Där, där. Onödigt. Höger, ner. Det var också onödigt. Jag tror vi har stopp där. Vi går ner då. Okay. Så. Vilket betyder att vi måste skrämma henne. Troligen henne.
dit och dit. Så då måste vi locka henne. Det gör vi så här. Sen gör vi... Det var inte riktigt så jag tänkte, men okej då. Nej. Hur gör vi då? Så. Nice. Oh, nej. Jag tror att jag ser tillräckligt grej som tillbaka till skeppet. Okej. Okay. Och här är det ju då så här att hit. Jag måste ha en person som står här. Det behöver jag ju inte. Jag kan komma den där vägen också. Här kan jag inte gå vänster, inte ner. Jag kan gå upp. Om jag går upp. Då kan jag komma den vägen. Nu är det så då. Skrämmer vi henne. Om jag tar henne nu och sen tar jag honom. Nej, han blir rädd då. Hoppas jag. Blir rädd. Kom igen. Det där var inte som jag ville. Mm. Om jag tar henne nu, då stannar jag här och springer han ner. Då kan jag springa så, då springer han dit. Ja, så gör vi. Varför missar hon för? Hon hoppar där. Förstår inte. Så. Dör jag honom. Och sen går vi upp. Upp. Vänster. Och. Ja. Jag hoppas vi är på väg till ett varmt ställe. Jag också. Det var fint. Okej, inte skada kattjäveln. Och de menar precis att jag inte kan... Men nu är det så här då. Ja, men vet. Vi gör så... Det var ganska uppenbart att det skulle vara jag så. Vi gör så här. Så, nu har vi safeat för katten. Nu ska vi bara göra så här. Det enda jag kan göra nu är att ta henne. Och sen kan jag... Om jag går ner... Och sen dit. Ner och dit. Upp. Dit. Ner dit. Ner dit. Dit. Upp. Då hamnar jag här borta. Ner dit. Ner. Upp. Ja, då är det bara. Thank you.
Varför skulle jag ha henne där borta? Där. Tar den. Har vi henne. Tar vi henne. Det är riktigt vad man ska göra nu. Okej. Jag ska ta henne. Den där bokhyllan ska, den här bokhyllan ska inte ner. Men då kommer inte vi in dit på något sätt. Då gör vi. Okej, men om vi gör så här då, att vi nu går upp. Upp. Dit. Dit, då blir vi inte rädd. Det är dum, hon är inte rädd. Jag går ner hit, dit. Dit, dit, dit. Jag vill komma hit. Hitta. Upp, upp, upp. Hjälp! Ska vi gå dit? Okej. Okay. Hjälp! Bam! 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 Jag tror inte man ska ha den där, vet du. Katten ska bort på något sätt. Hur ska jag ta bort den? Thank you.
Jag måste få bort plattan på något sätt. Jag kan upp bara och sen ta den. Jag kan gå upp här liksom fram och ta den. Det är någonting som jag ska... Jag går ner och tar henne nu då. Antingen så tar jag henne nu. Bam, bam, bam. Det ser jag här. Kan du inte akta på dig, katt? Jäkel. Det enda sättet jag kan tänka mig på, att den här katten ska flytta på sig. Och sen kan jag bara gå ner här, där, där, bam. Hur kan jag mörda katten? Final
Så. Jättekonstigt att de var rädd för en bon, men inte för när man dödar någon. Jättekonstigt, men okej. Okay. I bite. Vi åkte till New York, men det känns som vi spenderar all vår tid på den här dumma båten. Ja, men vi har ju skitkul. Mörda folk på det. Skojar man, eller? Okej. Okay. Jag får inte ringa den här telefonen då. Okej, okay, check på det. Vilket betyder att vi ska göra så här. Och sen kan vi inte gå upp. Då får vi gå ner. Hur kommer vi åt den där gubben? Jo. Om det ringer. Bra där. Vill vi komma in? Nej, det vill vi inte. Jaha. Varför ska vi stanna där för? Nej, just det. Så gör vi. Vi ska skrämma ner. Varför skulle jag vilja ha honom där för?
Problemet nu är ju att jag måste få honom att fastna i den lilla fällan. Hur ska jag med honom nu? Det gjorde jag om han var kvar nere. Thank you.
ska vara så krånglig då? Jag tar en paus, så kommer jag tillbaka snart. Jag ska bara på dass, helt enkelt. Men... I'll be right back, you know. Yes, då var vi tillbaka. Jag tror jag kommer att avsluta här för idag. Jag kommer nog säkert fortsätta ikväll lite mer, men avsluta för nu. Jag tackar jättemycket för att ni tittat. Glöm inte att följa mig på sociala medier. Det heter Tobelito. Jag finns på Facebook, Twitter och YouTube. Och glöm inte att följa mig här på Twitch. Så får ni ha det så bra, så hörs vi. Tja!